Hey, look now! Ed è bra. Le spiller ikke hjælpe. En lort musikvideo. Ben jeg min og alle vik, ja. Fin moppe. Og jeg vil en traktor. Ja. Just det. Vi kollar just precis med live Alan Wake och Benjamin görs. Jag vet inte om Alan Wake och Benjamin har samarbetat tillsammans någon gång. Det vet jag inte. Jag tror det är. I alla fall så att... Låt en se, eller då se. Låt den låta bra. Mörkvett. Mask. Vad blir det? Dark Vader tydligen. I alla fall Dark Vader-kraften tydligen. Ja, har du kommit till anledning? Slagsmål, alltid roligt. Ja, jag tycker de låter inte så. Det är bra då. Mm. Jag vet inte, har någonting nackigt där. Ja. Blixt. Eller nej, han drog bort den där jävla... Han hade bracken. Man ser så kontrollerar honom, säger vi. Nej, det är bra. Hur är det musiken, tycker du, Anna? Det är riktigt bra. Men det är mycket bra om att ha en och helt okej röst, tycker jag. Ja. Utseendemässigt ut på musikvideon ser ganska fantasyaktigt ut och... Lite mörk såhär, men den är baserad på moon, någonting såhär, månen i... någonting händer där. Ja. Mm. Då ser man. Ja. Ja, vad tycker vi om det, Marcus? Jag tyckte om låten och musikvideon. Det var ju riktigt bra. Ja, tycker jag med faktiskt. Att, mm. Det var intressant att se den lite mer under studioversion sånt. Ja. Så, ja. Det... ja, vi ger en tumme upp, eller? Yes! Ses nästa video! Hej! Hej!